en liten uppdatering. Vi har det supervarmt här i Spanien. 35 grader varenda dag. Vilket innebär att vi gör inte så mycket. Vi går ner och badar en halvtimme ungefär. Alex är i vattnet hela tiden. Och sen går vi upp och sitter på rummet i AC. Med AC:n på. Skolgången för Alex går lite si och så. Det har visat sig att han har svårt för trånga utrymmen och får panik liksom när det är varmt. Och 35 grader i en liten matsal funkar inte. Han hyperventilerar och vi får lov att gå ut därifrån. Och sen finns det inga resurser tydligen som kan ta hand om det här. Så vi får se hur det går om vi väljer att åka tillbaka till Falun. För han tycker då det här är superjobbigt och tycker det då också naturligtvis blir jobbigt att gå i skolan. Så vi får se. Det blir väl som det blir. Vi har försökt i alla fall. Hoppas på att det går över. Och skulle det inte göra det så står väl lägenheten kvar här. Och vi åker väl hit igen sen någon gång. Men vi får väl verkligen hoppas att han får till det. Så här ser det ut en kväll på La Mata-stranden. Några fiskar. Någon är och badar. Folk ligger och läser. Restaurangerna har öppnat. Solen håller på att gå ner. Och vi ska snart gå och äta. Sen blir det skoldag imorgon igen. Ja, det var en liten uppdatering. Vi har ju liksom inte gjort någonting eftersom det är så fruktansvärt varmt. Så det finns inte så mycket att berätta. Mer än att vi har det bra här. Badar och gör som man ska när man är utomlands. Så då får ni ha det bra. Hej hej.